Well, today, I don't know, man. Ja, vi har sällskap, men vi kör. Vi är först. Oj, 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 det är mycket folk här. Oj, jävlar vad folk. Alla skriker. Ingen till den staden liksom i närheten, men han skriker. Jag droppade rakt på honom. Och han springer dit, han springer dit. Okej. Bazookan, ja. Knocka en. Bra. Åh jävlar. Jag har gått efter artilleriet. Håller på att skita ner mig. Knocka två. Snyggt. Vänta, det är tyst där. Jag kommer ut till dig, jag har ingen ammo. Men gick in i den dum, så du kom ut då. Ja, ja.